bli cringy. Hej och välkomna tillbaks till 365 bilar. Om ni undrar hur gamla vi är så är vi i 12 år. Välkomna tillbaks till 365 bilar i en solsystem mamma jordklot. Okej? Okay? Yeah. Very good. Yeah. Hej, välkomna tillbaks till bilsnack avsnitt 8. Om ni har haft bra dag, kommentera inte att ni bra dag haft. Okej? Okay? Hej. Välkomna tillbaka till det fjärde avsnittet av en ongoing series som heter aldrig Impossible Quiz. Slut, Impossible Quiz. Så vi är bäst på Impossible Quiz-spel. Det är tre. Bara. Okej, okay, which is true. Förra gången sa vi att PSP är lika med DS. Bättre. Mm-hmm. Jag tror det är... Ägg är större än 28. Fast han kanske preferar DS. Ska vi skippa den? Nej, ägg är större än 28. Klick the largest. Den är inte largest på skärmen. Fast ändå. Brukar det där vara där? Där fucking... Man kan inte trycka på det. Jo, man kan trycka på the largest. Hurry up! It's the end of the world. Armageddon! Vad skulle du... Ses snart, hejdå! Till getting stronger. Frågan innan den vi var på förra gången, på grund av att eftersom att den är en tidsfråga så skulle vi inte hunnit sätta på videon. Men okej, är ni beredda? Tryck på the largest. Det här var ju den largest. Nej, tryck på the largest. Just det. Okej. It's the end of the... Hurry up! Vilket ska vi ta? Hurry up. Vilket ska vi ta? Australia! Hur fick du... Hejdå! Hej! Oh my fucking god! Oh my god! Okej. Di! What? Oh my fucking god! Nej, jag tog den första gången. Det är ett prank, man ska vänta. Hurry up. Det är såhär omvänd psykologi. Huh? Syns igen nästa gång när jag orkar. Nu har inte hjärnkapaciteten att tänka just nu. Box igen. Granddad did my car. Okej, här. Vi kollar om det finns någon mer här. Hurry up. Testa bara att dra upp musen längst upp. Oh, shit, sorry. What the fuck? Då syns vi... När som helst igen? Nej, vi ses längre för att jag ska smasha mitt huvud mot väggen. Okej, men då syns jag och tittarna fortfarande. Hej då. Välkomna tillbaks. Nemo har precis dött. Han slog in huvudet i väggen. Och han kommer aldrig komma tillbaks igen. Fan, du säger det? Vänta, lever du fortfarande? Jag har redan sålt alla dina grejer på eBay. Förlåt. Det är personer redan som har velat köpa det. Jag skämtade. Jag har redan fraktat iväg då. De är... Hur har du fraktat iväg om du 20 minuter? Du var borta i en dag. Jag trodde du var typ i en dike någonstans. Okej, men hur som helst. Under tiden som jag nolar för det här spelet så kom jag på en kanske-teori. Att statementen it's the end of the world egentligen är en fråga för vad som är vid the end of the world och vad som kommer efter the world är ett utropstecken, tror jag. Eftersom det står hurry up it's the end of the world utropstecken. Ja, så ska man trycka på utropstecknet. Ja, för eftersom att det blir så här svårare nu på grund av att typ the largest märker man inte att man kan klicka på. Det liksom lyser inte upp om man klickar på det eller något. Man märker bara att genom så här musen visar sådär. Visar. Så här. Loser. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape hurry of up. An end on her it's the end of the world. Där kan man se. Dank boy. Okej. Okay. What is this? A B
big hairy ars sonist modernat. Arsonist. Yeah. Oh, fucking what, mate? You what, mate? You... Klicka på katten. Klicka på kattens tunga. Öra. Klappa katten. What the fuck? Vänta, om vi inte gör någonting så händer det. Åh, oh, man ska bara röra musen. Det är så här. Fucking what? Det är typ den lättaste frågan hittills. Are you enjoying the quiz? I'm loving it. Yes. Lol 69. Yes. Lol 69. My dog's got no nose. How does it smell? Fattar du? Såhär, oh my... Terrible, terrible. Test terrible. För att då, det är ett svar för båda grejerna. Så man tänker på dem separat såhär. My dog got no nose. Terrible. How long the, how does it smell? Terrible. Nej, how does it smell har dubbel mening. Såhär, hur luktar hunden och hur... Ja, men det svar... Luktar hunden. Hur använder, hur bra är hunden på att lukta? Vänta, jag ska bara se. Då är det väl like piss. Fuck. Vi fortsätter va? Ja. Syns när som helst igen. Tillbaks till hur min hund smakar. Jag menar luktar. How am I supposed to know? Nej! Jag tänker inte säga det. Oh Christ! Oh Christ! Klicka på den som är grön. Men ska jag klicka på den när den var på den här? Ja. Det är som att det var en sån här watch carefully. Fuck. Yes. Fuck search. Är det den där? Just det. Nej, men jag vet inte. Nej, det kan vara ett X. Fast det kan också vara en bock. Ja, vänta, det där är ljudgrejen. Ja. I like to go to church. Mitt och mitt. Jag känner något. Hur kan du känna något? Jag hörde någon röra mig. Okej. Okay. Minns att det är en grej där, okej? Okay? Ja. Och sen det finns det inte någonstans. Okej, okay, det är bara där. Ska vi kika där? Ja. Oh, tja! Det där var så randomized. Okej. Okay. Vilka ser ut som den? Den där ser ut som den. Ja. How many questions does this quiz have? It's... No one knows that because it's an impossible quiz. Be prepared. Oh my god, vad ska jag göra? What the fuck? Think... Men en sekund! Syns! Eller ska vi avsluta? Vi syns. Avslutar vi? Vi syns i... Vi fortsätter. Okej. Syns snart igen, när som helst. Ställ frågan innan frun. Okej, här. No one knows that. Okej, här. Be prepared. Den är där uppe. Den här någonstans. Yes! You are my candy girl! You fucking what, mate? Sugar, you are my candy girl. Är det sugar? Honey. Den låt. Ni måste ta in på den där. Han. Sugar. Vänner. Sugar. Marmalade. Jam. Jam, you are my candy girl. Vi avslutar nu avsnittet. Nej, vi testar det där en gång till. Nej, men den här videon är nu 3 timmar lång. Hej då. Socker. Jam. Det tog vi. Marmalade. What? You are my candy girl. Now look at this photograph. Look at this photograph. My fucking jam. Space jam. You what, mate? De här tre burkar, den här är en socker. You're my candy girl. Testa att trycka på biet. Eller humlan. Bindi. Okej, vad ska vi göra?
Vi har bara ett liv kvar. Oh, honey, honey. Jag vet inte. Ska vi bara säga honey. Åh, oh, vänta. Oh! Oh, you are my candy girl. Alltså den här videon, det har tagit så lång tid för oss att göra den. Men för er som ser den så är det typ så här 20 sekunder. Men det är ju typ såhär att... Det har gått kanske 6 minuter nu på videon. Ja, oh, precis. Men checka videon. 6 minuter är en okej lång video för oss. Nej. Jo, där. 10. Nej, vi är inte Pyrocynical. Jo. Nej, det är vi inte. Jo. Nej. Jo. Jag sa ju det förra ett avsnitt. Vi bryr oss inte om YouTubes algoritmer. Ska vi bara sitta här och prata? Ja, tills det täller vi lite mer. Ja, vänta. Nu tar vi en childhood story. En gång då när jag var liten så dödade jag en person. What the actual... Oh my god! Det där är inte seriöst. Nej. Får jag hoppas. Men vi fortsätter. Nej. Vi spelar in när vi går dit. Ja, så vi får lite watch time här. Ja, vi behöver YouTube watch time. Vi behöver bit i algoritm. Kolla hur snabb Leo är nu. Oh fuck. Jag tappar watch mig. En. Flang. Alltså, okej. Okay, mer om min childhood. När jag var 2 år så spelade jag Legend of Zelda Master Edition. För du kunde spela ens vid det laget. Ja. Kunde inte du? Din mamma kunde inte. Va? Precis. Jag är typ sjuk i alla videos vi gör. Det är bästa. Det är för att jag är typ så här constantly sjuk. Alltså I live in the seas. Om ni någonsin har träffat mig, liksom, snälla stick härifrån. I live in the seas, disease. Jag tänkte, I live in the seas. Ja, du kan tänka båda eftersom jag heter Nemo. Ja, precis. Har du något mer att veta om när du spelade Zelda? Ja, Master Edition. Vad det betyder? Zelda Master Edition är det bästa Zelda-spelet. Det är nummer 18. Jag menar, Zelda-spelet nummer 20. Är inte Breath of the Wild nummer 20? Det makes sense på grund av att det finns bokstavligen en Master Edition package av Breath of the Wild där man får en Master Sword och sånt. Heter det Master Edition? Ja, bokstavligen typ. Man får så här massor med Nintendo promotional grejer. Plus en liten Master Sword satt i en sten. Satt i printen. Och spelet. Varför någon nu vill köpa det. Fuck Maja. Är du dum i huvudet? Din mamma är dum i huvudet. Du vet att nu vi inte har. Du vet att du inte har svensk. Okej, nu är det så här. Dum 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 dum. Nu! Vad ska vi göra? Oh fuck, jag gjorde inget. Okej, okay, fyra minuter. Kanske 3 klarar jag av hittills. Okej. Okay. Titta, locket och grejen är en helt egen grej. Ska vi skippa? Vänta, nej. Kolla, dra över den. Dra uppåt. Testa att trycka på Hanny.
Han är på ennet. Ja. Try again. Okay. Jag hade tänkt att det var frågetecken. Okej, vi testar att trycka på locket. Eller först locket, sen själva honungen. Och inte där det står honung. Spelar du in? Ja, jag sa inget förresten. Va? Ni hörde inget. Eller ni hörde inget, va? Leo är galen. Hjälp mig, han kommer mörda mig. Nej, jag bokstavligen sa en grej. Så är du. I sista avsnittet med Bilsnack kommer Boran dö. En gång till! Okej. Okay. 20. Kanske locket. Ja. Okej, okay, testa att trycka på... Testa att trycka på själva... Det här. Ja. Testa att trycka på... Snälla, drick blekning. Det sa du, det gjorde vi en gång. Okej. Okay. Vad fan ska vi göra då? Suga. Blekt. 20. Hara, hara. Som jag sjöng innan. Testa sugar, honey, honey. Sugar, honey, iced tea. Vänta, va? Vänta, vad? Sugar, honey, honey. Åh, vad smart! Det skulle jag tänkt på. Sugar? Det var därför inte hände någonting, jag vet inte på hur sugar först. Honey? Honey? What is this? It's a tea bag. Bag. Testicle. Mr. Cheese oven glove. Question 77. Okej, okay, den här är svår. Jag har bara ett liv kvar. Om vi dör så avslutar vi videon här. Bara så du vet, det är en teabag, men det där är inte så man skicka stavar. Skicka er energi och smarthet till oss. Så att vi har skärmen med era händer, så det ser ut som nudda, konstiga personer. Nudda skärmen med båda tummarna. Majamma, jamma. Båda tummarna, och om ni inte har några tummar, nudda dem med näsan. Okej, men vad om ni har tummar, nudda den helst med näsan. Det kan vara Mr. T's oven glove. Okej, okay. Om ni är tillräckligt smarta nu, då klarar vi frågan, okej? Okay? Kollektivt, ja. Ja. Okej, vad tar vi? Hane, hane. Jag förstår inte riktigt vad testicle. Nej, precis. Fast man brukar på så här svenska språk så börjar i pung. Testa bara teabag. Och som sagt, du vet att vi har slutat videon. Ja. Hej då! Tills nästa avsnitt. Ja, ni är inte tillräckligt smarta. Vi har idioter som kollar på oss. Så säger man inte till din mamma. Hej då!